Vad? Pappa kom in här. Jeffy vad sa jag om att spela tv-spel efter 20.00? Vad? Det är 20.00. Exakt, och det är dags för dig att gå och lägga sig. Inte du Junior, du är inte mina sönder, jag bryr mig verkligen inte. Ja. Säg det igen en gång till pappa rätt sig nu. Säg vad igen, det är över 20.00, du borde inte spela tv-spel, och det är dags att gå och lägga mig. Jag är nästan en vuxen pappa, varför tvingar du mig att gå till säng klockan 20? För att du har skola imorgon. Vad? Ja. Pappa kom igen. Du, u, behöver en skönhetssömn. Som jag inte behöver skönhetssömn, jag är en ung man, det gör jag inte. Behöver en skönhetssömn som är för kvinnor. Jeffy, om du slår på det spelet igen ikväll, har du stora problem. Pappa i svär. Att du är, skallig du är, dum du är, ful och. Försöker du fly från dina problem, jag kommer för dig. Vad fan är det en som händer längre?